Reglerna är enkla. Det är en scen, en mikrofon och man har 3 minuter på sig att leverera en text. Det vi gör är poesi, andra ord. Bara lite mer, du vet, gata. Jag kan känna ibland att det som finns i poesiscenen borde finnas lite mer i rapscenen för att få lite ett till element för att göra det lite mer äkta. Det spelar ingen roll, det behöver inte vara världens mest invecklade text, komplicerade text. Så länge den kommer från hjärtat, den är äkta, då jag köper den. Det är inte så svårt att se igenom. En bra rappare är en poet. Så det är för mig ingen, de människorna som jag tycker är bra, de är för mig poeter. Eller textförfattare, period, behöver inte ens vara rappare. Bra textförfattare är poeter. Ja, det är kul. Det är kul att se nya talanger komma fram och köra någonting annat än bara hiphop. Mm. För det kan vara väl klyschigt att säga bara hiphop för det kommer från orten. Det finns ju poeter, det finns andra sorts konstutövare från orten också. Det är bra att de får en plattform nu att visa upp sig. Och plus poesi, det är också att man behöver inte begränsa sig till, alltså, till just musiken, till beatet. Man kan liksom, som sagt, man kan vara mer fri. Ja, hiphop är kanske lite mer vardagligt språk. Och lite mer som Amis har, lite mer kantat. Alltså, vi har en ram att förhålla oss till. Poesi, du kan flumma ut det. Det finns ingen ram i form av takt. Annars tycker jag det är ganska lika faktiskt i berättelsen när man berättar och sånt. Och jag ser mer likheter än olikheter. Jag vill säga, vi är hiphopartister, så jag brukar vilja se hiphopartister som poeter och inte bara textförfattare. Och eftersom hiphop och poesi är från samma ursprung, så liksom, det är nästan samma sak. Vi uttrycker vad vi känner, poeter uttrycker vad de känner. Det är nästan samma grej. Poesiscenen idag är väldigt liten och du vet, den får inte synas så mycket media eller den får inte den rösten som den skulle kunna ha. Särskilt i förorten också. Det finns sjukt med talang här ute och folk som skriver texter som är djupare än 99% av det som finns där ute. Men samtidigt så får den ingen röst utåt.